Tjena, Martin heter jag, jobbar som idrottslärare här på Per Brahe gymnasiet. Jag tänkte visa lite enkla övningar som man kan göra när man behöver ta en liten paus från kanske skolarbetet, och vare sig om man är i lektionssalen eller om man sitter hemma och pluggar, så kan det vara skönt att sträcka ut sig lite ibland och skaka loss lite. Så nu kör vi. Sitter man still mycket så kan man bli still i ryggen. Så den här övningen, och ska vi sträcka ut våran rygg, framförallt ländryggen pratar vi om då. Skulle man nu vara stel i ryggen, vilket man kan bli om man sitter ner mycket, som ni gör, ni ungdomar nu för tiden. Ja. Då kan man behöva sträcka ut ländryggen lite. Och det ska man göra så att det inte gör ont, för gör det ont så ska man ju sluta med såna här grejer, va. Men om man bara står upp, och så kan man antingen hålla här, eller om man vill hålla rakt upp och ner, det gör ni som ni vill. Men så sträcker vi bakåt så här. Och som sagt, känner vi att vi börjar få ont någonstans i ryggen eller liksom bak i benen och så får vi sluta. För då är det inte bra. Men då kan man sträcka sig bakåt här. Och så kan man bara sträcka ut. Och så kan man ta det lugnt. Så kan man testa göra likadant igen om man vill. När vi har gjort det så kan man antingen göra det direkt efter. Eller så kör man varannan. Så sträcker man sig framåt och tar man händerna här. Så försöker vi stå ganska så rakt med benen. Och så liksom rullar vi ner ryggen. Så vi sträcker ut. Och rulla ryggen. Och så kommer vi ut igen här. Och sen så sträcker vi ut igen. Och så rullar vi. Försöker vara raka i benen så mycket som möjligt här. Samma sak här, va? Gör det ont så gör man ju kanske inte det här längre. Utan då slutar man. Det ska inte göra ont. Bra.